Så när jag vaknade i morse så konstaterade jag tre saker. Ett, det är måndag, det är rätt gött för då är det en ny vecka, då är det clean slate, då får man börja om på nytt och så ja, hela den här processen. Två, jag måste beställa klipptid. Och tre, idag ska vi kläcka 9 stycken 10 km ägg. Ja, så är det faktiskt. 9 stycken 10 km ägg. Ja, jag hoppas ju på en Snorlax, en Lapras, en sjukt hög Dratini hade varit coolt att få. Ja, det hade varit riktigt bra. Men jag ska visa er hur det ser ut. För er som inte har sett 9 stycken 10 km ägg innan, så är det precis så här det ser ut. Jag har satt 4 stycken av dem på incubation. Jag har inte rört mig någonting sedan jag satte dem på incubation. Och jag ska sätta de andra 5 på incubation också. Sen ska vi ut och cykla en tur på stan. Plocka lite pokestops. Dra ett varv runt Strömstadvattnet. Som för övrigt är det här vattnet. Och sedan så ska vi tillbaka till kontoret. Spela in med Figgen vid 10-tiden. Och sen ska vi spela in vid Softies vid 11-tiden. Och efter det så ska jag ut och se om inte jag kan kläcka de här äggen. För övrigt så är jag jättenära på att dinga. Jag har 177 000 XP av 190 000 och då blir vi level 26. Och vad får vi då? Jag tror vi får 10 stycken ultrabollar, 15 raspberries och lite annat sånt där. Krafts. Men gott folk, nu ska jag ta och sätta de här sista på incubation. Och sen ska jag be mig så att det blir någonting gjort faktiskt. Det jag för övrigt glömde säga var att det tog ungefär en vecka att samla ihop 9 stycken 10 km ägg. Och det man gör då att får man ett 9 km, eller får man ett 10 km ägg så sparar man det. Då kläcker man bara de andra 8. Sen får man ett till, då sparar man det. Då kläcker man bara de andra 7 äggen. Och sen får man ett till så sparar man det. Ja, ni vet, så fortsätter det så. Och de sista äggen, alltså ett eller två äggen, de är ju så här otroligt långtråkiga eftersom att man bara kan kläcka ett eller två ägg åt gången eftersom man sparar på 7-10 km ägg. Och blir inte de äggen då som man får efter man har kläckt de sista två äggen 10 km ägg, då blir de där 2 kilometerna eller 5 kilometerna som man måste kläcka igen otroligt tråkiga. Men i alla fall, det tar rätt lång tid att samla ihop 9 stycken 10 km ägg, vilket innebär att jag kommer nog inte göra det igen. Men det kommer bli sjukt spännande att se vad som händer nu i de här äggen i alla fall. That feels good! Hur går det? Ja, vad tätade det där? Ja, jag fick det förut. Tog en War Turtle uppe på parken där. Jag har fokuserat lite på fel saker tror jag. Jag skulle fokusera på att cykla så att det här ägget kunde kläckas. Eller så att de här äggen kunde kläckas. Men jag har fokuserat mer på Pokestops och Pokémon än vad jag har gjort på att faktiskt röra mig. Du, kom igen nu. Jag tänkte precis berätta det att jag har lärt mig att snurra med en hand så jag kan hålla i kameran med den andra handen. För det är mycket större chans att man fångar Pokémonen ifall man gör en curveball. Vilket den här vill inte bli fångad nu. Jag kommer lägga en vanlig boll på den här nu. För den är inte så viktig egentligen. Jo, det jag tänkte säga var att förra videon när jag var i Oslo så var det så sjukt många som kommenterade att jag kastade så här rakt fram. Oj, nu kommer jag inte fram. Men de kommenterade att det var fel att kasta så. Vilket jag vet, men det är skitsvårt att faktiskt hålla kameran med en hand och kasta med andra. Men, kontenta nu då, jag har lärt mig att snurra bollen med en hand. Men den här vill inte bli fångad bara. Och egentligen, den här är inte så viktig. Det är bara 4 godisar. Och 700 är rätt så dålig level för den här. Men jag ska se om jag inte kan få den ändå. Okej, okay. Jag vet inte om det var värt det. Men det var roligt i alla fall att få en evolvad Pokémon för en gångs skull. Det har varit sjukt dåligt med evolvade Pokémons i Strömstad. Just nu de senaste dagarna tycker jag i alla fall. Men nu är det så här gott folk att, oj jäklar, det är bara 7 minuter kvar så jag ska spela in med Figgen. Så jag tror jag måste skynda mig hem till kontoret faktiskt. Så det har tagit 4-5 minuter att cykla bort hit. Jag har kontoret. Och som ni ser på äggkläckarmätare nu så har jag cyklat kanske lite drygt 2,5 kilometer idag. Eller på morgonen nu. Och det innebär att det är 7,5 kilometer kvar och de får jag ta i eftermiddag. Shit, 2,5 kilometer. Det var mycket sämre än vad jag hade förväntat mig faktiskt. Det är sånt som händer när man fokuserar på fel saker. Brr. Fick något i ögat där.
Nu ska jag springa upp på kontoret och så ska vi spela in lite med Figgen. Nu trodde jag faktiskt att jag skulle hinna med mycket mer än vad jag hann med idag. Klockan är 17:45 på kvällen nu och jag ska äta tillsammans med Karo vid 19:30. Vilket innebär att vi har 1,5 timme ungefär på oss att sticka ut, cykla och försöka komma närmare att kläcka de här äggen, vilket vi inte kommer hinna ikväll. Jag trodde vi skulle ha mycket, mycket mer tid på oss, men jag och Softis fastnade i ett spelavsnitt och tiden bara sprang iväg. Ja, jag har faktiskt en helt annan kanal också som heter Chris Whippet på YouTube. Länk ligger längst upp i beskrivningen, där jag, Softis, Figgen och lite annat folk gör spelvideos varje dag. Så jag får nog ta och sticka ut, cykla. Och sen får jag ta resten imorgon bitti och eventuellt om det är någonting kvar så får jag ta det imorgon eftermiddag. Vi får se hur mycket vi hinner nu. Så får det bli faktiskt. Nu sticker jag ut härifrån. Kanske ska låsa också. Kanske ska låsa. Trött i huvudet. Jag hittade en dratin här på 625. Och eftersom jag tappade en dratin igår på 600 någonting också, så tänker jag att den här rackaren, han vill jag ha. Och sen hoppas jag att han har riktigt bra IV-level. Kolla vilka fina snurrar jag gör med en hand. Det är helt otroligt. Jag har lärt mig. Är det? Får jag nu? Nej. Åh. Jag vill ha den här lilla rackaren alltså. 625. Det är ganska bra. Och om han har bra IV-level också så är det superbra. Och hopp. Great. Shit. Får jag han nu? Tack! Det var ju sjukt skönt i alla fall. Jag tror vi tar och cyklar vidare. Jag har kommit, vi kan kolla hur långt jag har kommit. 5,6 kilometer in på 10 kilometers regeln. Så jag ska cykla runt i typ en halvtimme till. Sen ska jag cykla hem och sen tar vi rester imorgon. That feels good! Och en helt ny dag för äggkläckning. Men idag ska vi värpa våra ägg, säger man så. Vi har 1,2 kilometer kvar på dem. Och jag kan tänka mig att vi kommer komma halvvägs runt Strömstadvattnet innan de kläcks. Så det blir perfekt, för där finns ju stol och bord och grejer. Fast det är ju skugga i och för sig. Ja, skitsamma. Alltså chansen är ju stora att det blir någon sån här jynx eller onyx eller sånt skit i äggen som vi verkligen inte vill ha. Men så länge vi åtminstone får någon bra så känner vi att vi är... ja, lite nöjd i alla fall. Jag kom lite längre än halvvägs, jag kom faktiskt runt hela Strömstadvattnet. Alltså det känns inte som att appen registrerar så himla bra ibland. Och nu vet jag att ni kommer säga så här: ja men cyklar du snabbare än en viss hastighet så registreras inte äggen. Så jag har faktiskt nästan gått med cykeln, för halvvägs runt Strömstadvattnet så har de massa såna här orienteringskontroller. Och där kan man knappt cykla, så jag fick ju gå hela den vägen och det var bara det en kilometer liksom. Men nu står den i alla fall på 9,7 och det är alltså 300 meter kvar. Nu ligger telefonen visserligen i fickan, så jag vet inte ifall den har kläckt sen. Men de borde vara kläckta när jag kommer till kontoret. Vi kan faktiskt ta och stanna lite här och kolla ifall de är kläckta. Nej, det är de inte. 9,9 står de på. Oh, det är en som står på 10 kilometer. Det är tre som står på 10 kilometer. Okej, de är typ kläckta när som helst. Vi tar och cyklar vidare till kontoret. Åh, det här är spännande. Hoppas inte det blir massa onyxar och Mr. Mimes och skit nu alltså. Okej, gott folk. Det är nu det börjar. Okej. Jag ska lugna ner mig lite. Men ja, jag kan villigt erkänna att jag är nervös. Jag är hypad och jag är lite spänd på vad det kommer bli här nu då. Okej, är ni redo? Jag är redo. Hoppas jag har lackägg kvar. Har jag inte lackägg så det är fan skitsaksamma. Så bara jag vill ha någonting riktigt bra. En sån 900 Draitini. En lapras, det har jag faktiskt inte i min Pokédex. 1657. Du ser ut att bli kan bli en bra lapras. Tycker vi om. Har jag 76 ägg? Nej, jag fick 76 ägg nu. Fick jag 76 ägg nu? Det är ju helt jävla sjukt. Åh, att vi kan lägga power-up på den här! Blizzard 100, kommer ni ihåg det? Ni som är jävligt duktiga på IV-level och sånt. Ni kan ju kolla här, nu har ni fått se hela min Lapras. Så går vi vidare. Åh, jäklar vad Stardust jag fick! Vi tar nästa nu med en gång. Okej, det var en av nio, det var sjukt bra catch. Sen Onyx eller någonting. Den har jag inte heller i min Pokédex. Jag har för mig att folk har sagt att den är rätt kass. Men jag skiter i vilket, för att den här har jag inte i min Pokédex. Den här är ny för mig. Hitmonlee, den är helt ny för mig som sagt. Och bra med XP. Nej, hade jag på mig? Jag såg inte ifall jag hade lackägg. Jag måste kolla, jo jag har lackägg. Så det var bra med XP i alla fall. Tredje ägget nu då.
Oh, den har jag inte heller i min Pokédex. Alltså det går ganska bra. Om jag bara får onyxar och alla de andra sex nu, så gör det ingenting. Åh, vilken sketen level. Ja, det gör ingenting. Nu då, vad är det nu då? En Lapras-till! Vad är du för level? 1671. Jag kommer inte ihåg vad den andra hade. Och som sagt, ni som är bra på IV-levelar kan ju kolla upp här. Jag kommer kolla det sen också. Men ifall ni vill kolla så har ni de här. Vadå Lapras-candy 76? Fick jag det? Har jag det fortfarande? Förstår jag inte riktigt. Vad blir detta då? Femte. Är det här femte ägget? Ja, det här är nog femte ägget. Det har jag inte heller. Den här såg jag på stan häromdagen, men jag hann inte ta den. Och vad har vi fått nu? Fyra stycken som vi inte hade i våran Pokédex innan. Det är sjukt bra med XP. Bort med dig fort som fanken. Så. Jag tror jag hinner kläcka alla de här på vårat lackägg. Sköjar du eller? Okej. Okay. Ja, jag har tre Lapras nu då. Den här är också 1671. Jag undrar om inte den första också var det. Nej, jag är oklar. Jag ska inte säga för mycket nu. Men varför stod det att jag hade 76 Lapras candy? Jag har inget minne. Jag måste spola tillbaks filmen sen och kolla ifall jag fick så mycket i första läget där. Ja, nu fick jag en Onix i alla fall. Den är ju kass. Jag fick en annan Onix i 10 km ägg en annan gång. Och det var lite tråkigt. Jag tror att det är det sista, nionde och sista ägget nu. Tre Lapras. Ja. Jag vet inte. Någon utav dem måste vara hyfsat bra. Den här, vet ni vad? Den här fick jag på stan häromdagen i en annan video. Och då sa jag så här. Ja, jag lägger power up på den här för jag kommer aldrig hitta någonting sånt här ändå. Sen hittade jag en sån här nere på stan nu idag som jag inte spelar in. Den var bara level 167 eller någonting. Jag tror att jag tog att jag tradeade in den. Och så nu får jag sånt här ett ägg. Och det här var ganska... jag vet inte om det var jättehög level. Men 1212, då kan jag faktiskt lägga... Om den här har en bra IV-level, då kan jag lägga alla de här godisarna på den faktiskt. Nej! Jag hade ett ägg till! Okej, det här är nionde och sista ägget. Det är en bra surprise när man har ett ägg till sådär. Ja. Se att du är bra level. Se att du har en bra CP. Nej, okej, du hade inte så bra CP. Men som ni såg i den här videon innan, så hittade jag en sån här 625 tror jag det var nere på stan. Men som många säger, så brukar IV level på de som man får ägg vara mycket mycket bättre än de man hittar. Och den som jag hittade, Den hade en bra IV level. Jag kan visa den för er alldeles strax. Men jag hoppas att den här har bättre, för då kan vi evolva någon av dem. Jag fick 22 000 XP för det där. Vad blir det? Det blir 18 000 XP för äggen i sig. Alltså 9 000 XP plus lackägg. Det är 18 000 plus 4 000. För det var fyra stycken som jag inte hade i min Pokédex. Sjukt, sjukt nice. Det här var en bra äggkläckarsession. Ja, men så är det faktiskt. Vi måste gå igenom de här lite snabbt nu bara. För det gick lite väl snabbt där. Så här har det gått, folk. Det här är sådana som jag har fått recent. Det är alltså de nio senaste här som jag fick i ägg. Visst, så kan man vara lite girig nu och tänka så här. Ja, men nio stycken ägg. Kunde jag inte åtminstone bytat bort två Lapras och fått typ en Snorlax i alla fall. En höglevlad Snorlax. Eller en Magmar eller någonting. Alltså, jag trodde inte ens att jag skulle få så här hyfsade catches som jag fick. Den här har CP 368. Men kolla HP på det här ägget liksom. 307. Jag vet som sagt inte riktigt hur de här IV-levlarna är på de här än. För jag har inte kollat upp det. Jag tänkte göra det efter videon. 307 HP. Det är helt crazy bananas. Jag har 32 godisar också. Så jag kan power up den ganska mycket. Sen fick jag också den här Dratinin här. På 534. Och så här ser den ut ifall ni vill kolla upp IV-level. Och sen fick jag en Aerodactyl. Ja. Så här ser den ut. Och vad fick vi för mer då? Jag vet inte vad ni vill. Om ni vill kolla på den här, så absolut kolla på den här liksom. Jag vet inte ens vad den här är bra till. Men den verkar i alla fall vara ganska rare, eftersom man får den i 10 km ägg. Den här Hitmonlee. Så ser den ut. Och vad var det mer jag fick då? Onyxen, den vill ni väl inte ens kolla upp, för den är helt bedrövlig. Så ser det ut, gott folk. Det här är de senaste jag har fått. Nu ska jag sätta mig ner och kolla lite movesets och IV-levlar och sånt. Sen ska jag spela in med Figgen. Och sen ska jag redigera den här videon så att ni får se den i... Ja, inte idag hinner jag nog inte, men imorgon i alla fall. Imorgon. Gott folk, glöm inte att lämna fet tumme upp för 9 stycken 10 km ägg. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera och kika in nästa vlogg. Ni får jättegärna kolla in föregående vlogg också. Då var vi i Oslo och fångade mängder med Charmanders. Men i alla fall, vi ses i nästa vlogg. Hej då!